om iväg. Det är en jämn start. Det är Blue Moon när det kommer Mocking ut. Du spår alla fyra kommer jämnt. Det är Mockingjay och Blue Moon som tampas om det med Bulbasaur innanför. Sen nu är det Mockingjay som leder. Mockingjay trampar iväg före Blue Moon. De lämnar faktiskt både Eevee och Bulbasaur bakom sig. Nu ska vi se på upploppet. Mockingjay, Blue Moon. Mockingjay, Blue Moon. Mockingjay vinner. Tvåa är Blue Moon. Trea blir nog Eevee.